allihopa och välkomna till en ny video! Idag ska vi testa Halloween-grejer. Halloween-godis och snacks. Eller snacks då. Ja. Och vi har med oss en gäst idag. Lotta, min faster. Precis. Precis. Vi har, vad har vi? 4 olika större saker kan man säga. Och ja, lite annat Halloween-godis från lösvikten. Vi ska se upp det nu. Du får bestämma om du vill göra det. Inte lösgodis, det blir bara jobbigt. Mm. Det här är typ så här godisar som poppar i munnen. Klubbor va? Ja, jag antar att det bara är vanligt pop som poppar i munnen, bara att det är Halloween-grejer. Att det heter Halloween, ja. Ja. Klubban kanske är som ett spöke eller en pumpa, vi får se. Sen, hjärnor. Lät ju gott. Mm. Och här är det något sour cream, Halloween snacks, sour cream flavor. Och här var choklad. Chokolatti. Mm-hmm. Men lite olika. Ja. Vampyrer och spöken. Vi kan visa det noggrannare sen. Ja, det kan vi göra. Och sen som sagt lite från lastbiten, men de kan vi visa när vi tar dem. Men det tråkiga är att det står att det bara är vanlig marabou-choklad. Typ. Eller alltså mjölkchoklad. Inte marabou, men vanlig choklad. Det är säkert så, bara att de har klätt det som lite roliga gubbar. Ja, precis. Men ska vi köra igång? Ja. Vad vill du att vi ska börja med det? De här. Gubbarna. Ja. Mm. Visar du lite närmare. Och om det är någon som vill köpa sånt här, så den här kommer från Lidl. Ja. Jag tror inte att vi kanske behöver ha ett var, va? Eller vad tror du? Jag tror inte jag äter en hel sån där gubbe. Jag tror det är den här gubben. Dracula. Ja. Dracula. Ja, det tar vi. Det blir bra. Hårt. Jag tog den här. Och medan Mira håller på. Jag vill öppna huvudet. Okej, okay, ja, får du gärna. Medan Mira öppnar den så får ni jättegärna kommentera om ni brukar fira Halloween på något sätt. Det här ser bara ut som en vanlig. Ser ut som en bobbling. Ja. En bobblingkärra. Den var bara helt slät. Och ihålig, ja. Den låter jag kan tälla på den här. Jo, ni får jättegärna kommentera om ni brukar fira Halloween. Och i så fall på vilket sätt ni brukar fira. Det känns som att det är så här. Det smakar vanlig choklad. Kinderigaktigt, fast det inte är den där biten som är kinderigt. Ungefär känns det som. Mm. Mm. Som Ida säger, det var ju absolut inget Halloween-inspirerat. Jag tycker inte det smakar kinderägg. Nej. Det kanske inte är vanlig mjölkchoklad. Ja, typ inte det heller. Utländsk choklad tycker jag. Men det var ju exakt vad jag tänkte faktiskt. Mm. Men det var ju absolut inget Halloween-inspirerat. Nej. De har bara liksom lagt i en sån här förpackning, satt på folie, föreställande spöken, vampyrer och pumper. Alltså, det var det liksom. Det fanns inte så jättemycket kul Halloween-grejer. När du letade efter något annat som du har sett på TikTok, va? Några ögon? Det är plast runt ögonen och sen så är det typ geléögon. Mm. Det är typ kräm inuti och det är från Troll, tror jag. Mm. Och det var ju med i Lidl-bladet. Ja. Så vi letade efter det här. Det skulle finnas där, men det var ju slut. Så vi ja. Men ska vi betygsätta? Vill du? Ja, det kan vi göra. Ska vi köra 1-5 eller 1-10? 1-5 kan vi göra. Ja. Okej, du kan börja. Alltså jag är ju gott i grisen Allan. Mm. Alltså, men jag kan ha en 4 kanske. 3. En 3? Ja. Okej. 3. Du då? Nej, men alltså, jag kommer ju inte äta upp någon mer av dem som finns kvar. Jag tyckte ju inte att den var supergod. Det finns ju absolut mycket godare godis än den. Så ja. 1,5 kanske? Nej. Men jag tyckte inte den var något speciellt. 2 kanske. Mm. Du säger så att med 1,5 och sen säger du 2. Det var ju inte så stor skillnad. Men ändå, det var ju inte jättegott. Nej, det var absolut inte otäck, men den var ju heller inte god. Det är inget jag skulle gå och köpa. Kan vi ta något härifrån? Fast den slinker ju ner om man inte har något annat hemma. Ah, ja, nödraket, absolut. Ja, ah, nödraket. Ah. Men jag har alltid switchenat hemma, så den behöver inte vara min nödraket. Mm-hmm. Nu fick vi Dracula-tänder. Det här är från lösvikten på Ica. Ja. Ska vi köpa det?
Okay. Jag var precis på början. Mm. 1, 2, 3. Min gapa. Nej men. Första är ju så här. Gjorde du om hallon kanske? Jag smakar bara dina tänder. Mm. Jag har lite hallonsmaken. Mm. Men jag tycker det är god smak för den idag. Ja, ja. Men den här var god. Den går ner. Men den tycker jag var god. Mm. Ska jag börja den här gången då? Mm. Jag kan absolut äta den igen. Den var god. 3,5. Mm. Men det är mest smak. Den var ju både rosa, röd och vit. Men det smakar ju i stort sett bara hallon. Mm. Jag gillar mest tänderna. Mm. Men om du bara tar pytte och bara äter av det vita, Amira. Jag har gjort det. Mm, smakar det hallon av dem med? Är det annan smak på det? Det låter av jag blandade ju liksom. Inte hallon. Inte hallon? Mm. Smakar det med? Kanske lite hallon. Mm. Jag tyckte de var jättegod att fyra. Mm. Två. Nej. Så. Inte två, för de var vi två. De är ju godare än dem. Och du menar den chokladen, ja? Mm. Ja. 2,5 kanske. Ja, jag tar något nytt här ur igen då. Mm. Nu när vi köpte här igår så var vi, tog vi bara så här typ 2 av vissa. För vi visste inte att vi skulle ha en gästspelare med oss idag. Så Lotta tar en så kan jag... Alltså, och, alltså kan jag och Mira dela. Blodiga ögon heter de här. Vi kan dela. Men såna här vet jag, Mira, när du hade Halloween-kalas förra året, då köpte vi såna här och la i liksom välkomstdrinken. Det var typ så här hallonsoda, så la vi i såna här. Hallonsoda med typ och då, blå karamell. Ja, så svällde de ju också och blev så här så faktiskt läskigt. Det är lite tips att lägga såna här i om man vill göra någon läskig liksom drinka. Ja, vad äckliga ser ut mot dig. Alltså, fy! Ja, nu smakar jag såna här öga. Det här ser faktiskt väldigt läskigt ut. Mm. Alltså den här var inte lika god som drakulletänderna, tyckte inte jag. Mm. Nej, jag hade inte ens ätit upp den. Nej, den tyckte inte jag god. Mm-mm. Den var väldigt så här, som att tugga på en champignon. Alltså konsistensen var så här. Mm, mm. Mm. Konsistensen var äcklig till jag. Ja, jag tyckte inte den var god. Mm. Nej. Men du vill jag någonting. Änta. Ja, efter på blodiga ögon, det var inte gott. Det var ingen höjdare. Nej, jag ser. Mm, vad tycker du nu då, Lottis? Mm. Jag tror det finns 2 olika kvar där i. Ska du som är vigast av oss visa lite närmare hur de ser ut? Då sitter vi old ladies kvar här bak. Pumpor då, från lösvikten. Då kan du ha en del nu då. Ja, gör det. Det går bra. Den luktar inte så mycket. Det smakar svett. Nej, men Mira. Har du smakat på svett? Men alltså, så svett luktar. Ja. Nej, det håller jag inte med om. Jo, ish. Men, det smakar som svett luktar och blandat med fotsvett. Men den här tyckte jag i alla fall var godare än det blodiga ögat. Vad tycker du, Lotta? Nej. Jag tycker du den var lite dålig? Ja. Mm. Ja, jag tyckte den här i alla fall var lite bättre. Jag tar upp den. Ja, men jag tyckte den var så hemskt. Jo, den var ingen god. Mm-hmm. Jag ser 1 på den med. 1. Fast jag är ju sån där, så har jag inget annat så äter jag dem. Mm. 1. Men... Jag går ju ner. Alltså... Jag sätter, ja, 1,5 typ. Det var absolut inget som jag skulle plocka i min påse när jag går och plockar nästa gång. Mm. Men nu väljer jag snacks. Halloween snacks. Sour cream flavor. Så ser den då ut. Och den kommer också från Lidl. Mm. Special warning. Som jag vill säga. Yes. Det finns olika. Mm-hmm. Det finns spindelnät. Mm-hmm. Det finns spindelnät. Och
Där, vill du ha en, vad är det? Fladdermus kanske, va? Jag kan ta den här. De här kan man ju nästan dekorera med när man ska ha så här Halloween. Mm. Mm. Ja, man lägga på bordet och så. Mm. Mm. Ja. De var goda. Detta var jättegott. Dekoration. Mm. Vet du, jag tycker de här smakar som? När man köper vanliga, ni vet, hjärtan eller stjärnor. Mm. De här lite mindre påsarna. Mm. Som är hjärtan och stjärnor. Det är ju egentligen vanlig snacks med sour cream. Mm. Spindelvärmen var godare. Och för... Alltså för jag gillade mer när den inte var så typ kompakt. Mm. Och så är formen bara liksom halloweenig, om man säger så. Mm. Men absolut. Ja. De här kommer vi, hade man ju kunnat köpt igen eller äta liksom. Ja, ja, ja. Jag sätter den 4. Ja. Ja. Mm. Den var bra 4. Ja, de var goda. Mm. Jag tycker att vi ska ha det. Ja, men vi kör då. Allt ska ju testas. Och vad är det då? Hjärnorna. Hjärnor. Det låter ju bara inte så lockande, men... Är det olika smaker då? Nej, det ser inte ut som det. Eller? Är det två olika färger? Ja, eller? Det är orange och röd. Vet man inte. Det är för tre timmar. Mm, det ser orange, ut som det. Orange, röd och brun förutom. Mm. Det funkar inte så. Det blir jättebra. För det är så av det bara så blir det bra. Står det någonting mer på baksidan? Om det är olika smaker? Isch! Det ser verkligen ut som en hjärna. Nej! Kolla, man blev så här helt kläddig av dem. Man blir... Det står ju en massa saker här på baksidan i alla fall. Geléprodukter med fyllning. Och så står det liksom ja, men glukosirap och socker och allt det här. Sen står det liksom svart morot, röd rädisa, röd druva, körsbär, gurkmeja. Och det är nog massa smakämnen här. Varför tog du den gula? Jag tror det. Ska vi försöka ta något annat då? Ska du ta den här rödaktiga? Se om jag får någon orange då, eller? Nej. Den för det första så är den bara superkladdig. Så att, ja, det var den. Man nästan fastnar. Jag återkommer, jag ska hämta lite. Ja, hämta också. Det är som Cornelia glömde igår. Den ligger på bordet. De känns... Det är nästan som man inte ens vill smaka på den. Nej. Den luktar också. Luktar, känner den här lite supermycket? Jag vill också det. Ja, men luktar hur ja, det här känns inte bra, men... Vi får smaka nu. Ja. Jag har redan smakat på den. Åh, fy. Nej, nej. Den här var ju värre än hjärnorna. Ja. Jag sätter... Vadå värre? Nej, värre än ögonen. Ja. Jag sätter 0. Öppna. Ja. Så måste man torka av sig också. Men om någon är sugen och smakar på de här... Men den var lite syrlig smak. Ska man säga. Ja, lite. På de här klibbiga... Ja. Hjärnorna, så var de också från Lidl. Ja. Om någon är taggad på det. Jag kommer inte att upp dem. Inte jag heller. Adrian kommer att gilla. Tror du det? Ja. Jag gillar allt. Kanske. Men Lotta gillar ju också allt. Men de här gillar de inte. Men Adrian kan äta allt. Ja, han kanske kan det. Vi får se. Ja. Men jag tar den sista här nu. Så har vi en grej kvar sen. Varsågod. Oj, tack. Den hade vi 3 av. Det var Mira skulle visa upp. Det var spöke, va? Ett orange spöke. Och den var också från lösvikten då på Ica. Den här kändes jättekompakt då jämfört med de andra geléagodisarna. Han var så himla... Den här var lite hårdare. Mm. Jag tror jag gillar att den var helt okej. Mm. Ingen som skulle följa med i min godispåse, men alltså, större framme ska jag ta honom. Mm. Det håller med. Skulle nog inte plocka den igen, men funkar. Mm. Går där än de andra från lösvikten? Ja. Men fastnar i tänderna. Mm, det känner jag bara. Helt okej, okay, som sagt. 2. Inget så. Mm, 1,5 kanske. Mm, det var inget liksom. Gud, jag fick det här kladdet överallt. Mamma. Kom och titta. Mm. Vad säger ni? Vad sa du? 1,5, jag sa 2 och du sa? 2. Så summan av de här alla från lösvikten, ingen superhöjdare.
Nej. Nej. Ja, det är ju tänderna då. Ja, tänderna ja. De var ju för sig goda. Mm. Ja, det gjorde de. Jag glömde dem. De var ju bra. Ska vi ta klubborna där nu då? Det ser man. Ja, och det var ju 3 stycken så det var ju bra. Ja, det är ju bra. Så du kan dela ut. Behåll den du vill ha, Mira. Och så ger du en till mig och Lotta. Då är det yoghurt, gröna äpplen och raspberry. Nej, blåbär va? Så är det. Ja, blue. Blå raspberry, alltså blå hallon då, eller vad? Nej. Är det blåbär då? Nu får du checka våra engelskunskaper. Nej, jag kan inte ens tänka. Nej, men blue raspberry var det. Det var det då. Ja, det var det det var. Där. Ja, nu ska vi se. Det här är ju flashbacks till barndomen, tänkte jag säga, när man var liten, när man åt sånt här som smällde i hela munnen. Så jag antar att det där är. Min klubba var som en... Nej, jag tappade ordet. Hur ska detta vara som poppar i munnen? Bumpa! Vad står det bak på din? Högst upp. Vad det är i? På min står det inte. Det här får på... Din klubba var också en poppa. Jo, klubb. Min var god. Sen ska man nog doppa den här. Blå hallonsmak. Och gröna äpplen. Så är det blå hallon då. Mm. Okej, okay, och vi hade klumpaklubba. Så det antar jag att Lotta också har då. Vad gäller för betyg på själva klumpan? Mm. Jag får smaka på den först. Den var god. Mm. Ja, det är samma. Jag tycker det var god, klubban. 4. Tycker du med det? 4 tycker jag. Jag ger den utan något på. Mm, utan något på. Jag kan också ge klubban en 4. Jag tycker den var god. Ja, den var god. Den här så är det så här krisp. Ja. Och då var ditt, du har grönt äpple. Ditt krisp var ju grönt. Mm. Och jag har jordgubb och mitt krispbär liksom så här rosa rött. Men det är grönt. Åh, min var ju blå. Mm. Ska du ta in i munnen och gå fram där nära i kameran, Mira? Ja. Så jag har lagt att tysta. Så här vi får de här hur det sprackar. Jag hoppas att ni hör det, hur det hoppade i Miras mun. Ja, det där måste ni ha. Ja, det borde ni ha hört. Men jag tycker det var gott med det här på också faktiskt. Mm. Det enda dåliga var det var lite, lite i. Det var väldigt lite i. Mm. Det fick du överallt åt det. Mm. Det gör inget. Det tar vi bort sen. Ja, men den här, alltså... Det här är ju inget godis som jag som vuxen liksom köper. Nej. Men kommer du med en så här, vill du ha mamma, så hade jag ju liksom kunnat äta en. Mm. Alltså för det var god smak på det. Ja, det var det. Men, jag tycker det är lite läskigt när det är så... Spassigt. Ja. Det känns verkligen så här hur det bara bankar hål i tänder. Ja. Men god smak, absolut. Och de här... Nej. De här köpte vi på... Oj, vad det smäller. På Go Banana hittade vi de här. Vi var runt i lite massa olika affärer för att hitta Halloween-godis. Mm-hmm. Ja, riktigt krispig kräft. Men vad sätter vi poäng på de här? Jag ger den lätt en 4. Jag tycker de var goda. Mm-hmm. Tycker du med det? 4,5. 4,5. Nej, jag säger 4. Mm. Den var väldigt bra. Så för dig då var det här din bästa med det? Mm. För det är den du har gjort högst poäng. Och chipsen. Och chipsen. Ja, gav du 4,5 på de här? Ja, jag tror det. 4 eller 4,5. Jag kommer inte ihåg. Nej, men jag tycker också snacksen, de här och tänderna. Det var de 3 som var godast. Ja, det var det faktiskt. Och de andra var ju nästan riktigt dåliga istället. Ja. Så. Men som sagt, vill ni också... prova Halloween-godis, så Lidl hade lite lösvikten på Ica och de här från Go Banana. I alla fall... Aj, det poppar i halsen. I alla fall här där vi bor. Sen kan det ju såklart finnas annat utbud på olika ställen i Sverige. Ja. Ja. Men Mira, det var väl allt för den här videon? Ja. Så, vad vill du be dina följare att göra? Trycka tumme upp. Yes. Kommentera. Och prenumerera. Följ oss nu så att vi når vårt nästa mål som är 2000 kronor. Det närmar sig.
Och vill ni följa oss mer dagligen, där vi uppdaterar på story varje dag vad vi gör, så följer de oss på Instagram. Och vad heter vi där? Mira Victoria Lamm. Precis. Så ses vi i nästa video. Hej då! Hej då! Hej då!